Det var det året då 3000 löpare drog ut i 10-milaskogen. Det året då 8000 stakade iväg i det fantastiska folkloppet från Sälen till Mora. Det året då bortåt 2000 ställde upp i Lidingöloppets 3 mil. Det var ett år med många fina toppar, men mest av allt en bredare bredd. Det var idrottsåret 1970. Idrott åt alla, var det sagt. Och den som präglade den parollen lever som han lär. En trimmad landshövding och idrottslig toppledare i samma person. Namnet är Karl Frithiofsson, här i kretsen av sin familj. Ni kanske vet att han är en gammal medeldistansare. Landshövding och landshövding, ja. Om jämtarna den 17 februari skulle ha valt en sån, hade det nog blivit en annan. Det hade blivit Lars-Göran Åslund. Den 17 februari, det var den dagen Sverige fick en ny världsmästare på skidor. Det kom som en bomb. Ryssar och östtyskar stod på tur. Att de var farligt starka hade de visat på 3 milen. Nu gällde det 15 kilometer. Grandiost skidväder, 10 grader kallt och ett hårt fast spår som passade Åslund. Efter 5 kilometer ledde han med 9 sekunder. Efter 10 med mer än en halv minut. Han vann loppet med 34 sekunders marginal före Norges Martinsen. Och på de övriga distanserna blev han så fint placerad att han till slut framstod som VM-tävlingarnas totalt främste. Snabbt över till 200 meter medley. Där är Kristianvattnet. Dobbro Italien bana 1. Sukarren Sovjet bana 2. Hasse Ljungberg Sverige bana 3. Gunnar Larsson Sverige bana 4. Mattias Persman Östtyskland bana 5. Kravchenko Sovjet bana 6. Holthaus Västtyskland bana 7. Singer Ungern bana 8. Jag tror personligen att Holthaus på bana 7 kommer också bli mycket farlig. Det är 5-6. Och sjunde banorna som ska kunna konkurrera med Gunnar Larsson. Men Gunnar Larsson går bra på fjärdestimmen. Han går mycket, mycket bra. Ni ser honom på bana 4 där. Han har skaffat sig en ganska kraftig ledning på fjärdestimmen. Han vände på 29-4 i försöken. Och det ska bli intressant att höra vad du, Toivo, har för tid på Gunnar nu. Han har aldrig öppnat så här snabbt. 28 blankt. Det pekar mot ett Europarekord om vi kan dra slutsatser så här tidigt. Hoppas bara att han inte spränger sig. Det är ryggstimmet nu. Vi ska se, om du tar tid på Hasse Ljungberg, Toivo, så tar jag den officiella tiden som visas på anslagstavlan vid varje 100 meters vändning. För Gunnar kommer att leda efter 100 meter och därför får jag alltså tiden att ta på den. Han leder stort, han leder med någon halv meter före Persman och Holthaus jämtidigt. Men han har gått ut mycket, mycket, mycket hårt. Där 100 meter för Gunnar 1-0-1 och blankt. Han hade 1-0-4-2 i försöken. En fantastisk öppning av Gunnar Larsson. Vi får se om detta verkligen kan hålla. Och på Hasse Ljungberg som nu ligger på en fjärde plats faktiskt. Han vände på 1-3-3, hade 1-3-2 i försöken. Alltså en tiondel sämre. Men det var en bra tid att Hasse i försöken. 2-14-2, så bra tror jag aldrig han har dömt tidigare. Men oj vad Gunnar Larsson leder överlägset före tysken Mattias Persman på bana 5. Ni ser att Hasse Ljungberg, jag tror nästan Hasse Ljungberg ligger på tredje plats nu. Tänk om vi skulle kunna få 2 svenskar på pall, det skulle smaka det. Det är knappt snart bara 50 meter kvar för Gunnar Larsson, som om han har år kvar kommer att vinna detta, men han har sannoliken öppnat hårt. Han hade vid 150 meter försöken 1-44-4 och nu Toivo. Nu är det 1-39-2, detta kan måste bli Europarekord. Och Europarekordet lyder som jag sa tidigare på 2-12-8. Och det är Roland Mattes. Oj vad han blir påhejad. Gunnar Larsson har blivit stor favorit i bassängen här nere i Barcelona. Han ser trött ut men han bara går ifrån ändå. Det är fantastiskt vad han simmar underbart. 3-4 meter före Persman. 2-12-8 Europarekord. Det är klart. Lyft Europarekord. 2-0-9-3. Nytt världsrekord av Gunnar Larsson. 2-0-9-5 var det gamla världsrekordet. Det var Gary Hall från USA som hade det. Och det är ett av de bästa världsrekorden. Men det hjälpte inte. Gunnar Larsson från Malmö har satt världsrekord igen för andra gången. Bohus bataljon drar ut i fält. Tralalala. Nå, trodde ni ja. Låt mig säga som det är. Det här är en grupp ur idrottsplutonen på I2 i Karlstad. Och tittar ni noga efter så ser ni en världsrekordman i täten. Ser ni att det är Hasse Börjes? Ja, nu gör ni det. I 4-5 år har idrottsplutonerna funnits till och idag kan man om dem säga att det är till stor nytta och gagn för båda parter, den militära och den idrottsliga. Det är förbanden i Umeå, Östersund, Örebro, Karlstad och Växjö som har idrottsplutoner.
Vad de främst är avsedda är att gynna konditionssporter som skidor, skidskytte, skridsko, simning. Men variationsmöjligheter finns och har praktiserats. Hasse Börjes är ett exempel på en förträfflig idrottssoldat. Under det år han gjorde rekryten i Karlstad presterade han sin bästa säsong. Han dubbelvann 500 meter i sprinter-VM. Han körde distansen 3 gånger under 39 sekunder. Och han satte i årets sista stortävling ett världsrekord med 38,46. För 5 år sedan var Hasse Börjes på väg mot en karriär som släggkastare. Idag är han världens snabbaste skridskosprinter. 22 år gammal och med hela sin lust inriktad mot Sapporo 1972. Är förresten inte skridskoåkning någonting för dig? Nej, jag tänkte närmast på motionssidan. Som skridskoförbundet gjorde i vintras. Skridsko till 1000, det var lockropet. Svaret blev tusentals nya entusiaster på isarna. Och gamla med för den delen. Världens äldste bandyspelare luftade rören, Torsten Tegné. På Gärdet i Stockholm. På den kilometerlånga banan var det folk i farten varje dag. Så vi ville inte vara sämre. Den svenska tyngdlyftningen seglar nu i medvind. Och idrottsåret har givit rekord på löpande band. En av de framgångsrika är Hans Bettenburg. En herre som saknar all respekt för kilogrammens vikt och värde. I SM-tävlingarna i Sundbyberg sätter han nytt världsrekord i press med 173 kilo. Ett halvt bättre än sitt eget gamla. Det här var hans 5:e världsrekordnotering. I ryckmomentet tar han SM-seger med 137,5 kilo. I 110 kilosklassen siktar Sundbybergs egen Ove Johansson mot drömgränsen 200 kilo. Och han klarar det som första svensk genom tiderna. Bland supertungviktarnas supermän är belgaren Reding världsmästare i år i press med 215 kilo. Han kom till en höstgala i Sundbyberg men nådde bara 180 kilo. Den sista dagen i juli fick svensk kanotsport sitt första VM-tecken på 16 år. Det skedde på Bergsvärds sjö utanför Köpenhamn och triumfen var organiserad av Lars Andersson från Hofors och Södertäljes Rolf Pettersson. Paret satsade på seger i 500 meters loppet, låg på 5:e plats när 200 meter var kvar, men vevade i spurten förbi hela världseliten och vann med knappa 2/10 före det rumänska paret. De vann en bejublad seger, men ens tillhörde Sverige på nytt de stora kanotnationerna. VM-facit blev 1 guld, 2 silver, 1 brons. Riktigt färdiga för VM är ännu inte dessa yngre årgångar kanotister. De har tills vidare fullt upp med 70-aden. 70-aden, ja just, 70-aden. Det är så att RF från och med i år samordnar en landsomfattande ungdomspropaganda. Ungdomar födda 1957 eller senare tävlade under första året i 11 vintergrenar och 10 sommargrenar distriktsvis. Nästa år går de bästa vidare till landsdelstävlingar. 70-adens första riksfinal går 1972. Då deltagarna har hunnit bli högst 15 år gamla. Ni förstår tanken och ni lockas av den väl. Kul. Skansen en söndag i januari, en stafetttävling med deltagande av landets ledande och Stockholms ledande. Något av olympisk värdighet vilade över Folkpartiets ordförande Gunnar Helén när han växlade över till riksdagsman Gunnar Eriksson. Ett moderat tempo uppvisade borgarrådet Agrenius, vars lag i fortsättningen genom en jämn och säker insats av idrottschefen Sundström slutade på sista plats. Under tiden körde vinnarlaget i mål bestående av 3 raska professorer, herrar Lagerlöf på slutsträckan, Torell och Ljungqvist. Det socialdemokratiska riksdagsmannalaget var i betydande grad stora favoriter, allra helst som partisekreterare Sten Andersson utsätts till slutman. Denne blev dock bara 2:a. Herr Bohman var redan då Moderaternas ankare. I sin dagliga gärning i riksdagen konfronterades våra folkvalda med en fråga av synnerlig vikt. Idrottsutredningens förslag gällande framtidens idrottssamhälle.
Dagen var den 26 maj. Punkten 13. Bifalles utskottets hemställan. Svaret är ja. Andemeningen i beslutet i riksdagen var ett starkare stöd till idrotten för hela dess verksamhetsområde i samhället. Idag är en storartad motionsrörelse under utveckling. På ett positivt sätt fungerar den i friskvårdens tjänst. Det tog det ligga i det allmännas intresse att en sån rörelse får ett starkt stöd i framtiden. En rad fina exempel finns redan på hur kommunerna satsar på anläggningar för motionsidrott. Kanske vågar man tro att landstingen sluter upp med en motsvarande insats. Men det gäller inte bara motion. Den andra sidan är elitidrotten. Landets ungdom tolkar statsmaktens beslut som ett löfte om bättre hjälp även här, under mottot idrott åt alla. Lidingöloppets ställning som sommarens Vasalopp står sig och förstärks. 1970 års upplaga gav rekord i antalet deltagare. Från hela landet kom folk farandes för att få springa 3 modiga mil, och till saken hör att de flesta lyckades klara distansen. Den som väckte den största beundran var Malte Andersson från Kristinehamn. Han är blind sedan 12 år efter en sprängningsolycka. Nu startade han för första gången i Lidingöloppet, ledsagad av en vältränad löpare. Malte Andersson är 35 år. Han arbetar som blindkonsulent i Värmland. För knappt 2 år sedan började han träna. Tidigare sysslade han inte alls med idrott. På denna korta tid har han nått en aktningsvärd styrka. I år har han i träning sprungit 170 mil på landsväg, och då har hans cyklande son visat vägen. På Lidingöloppets skiftande terrängunderlag klarade sig Malte Andersson utan svårigheter. Han kunde hålla god fart hela tiden tack vare sin lämpliga ledsagare. Och från publiken fick han runt banan ständiga hejarop. Mest bråttom i Lidingöloppet i år hade Ingvald Midelf från Stockholmsklubben Linden. Hans seger var en överraskning. Men mest bejublad blev Malte Andersson. Han blev för publiken den stora upplevelsen i årets fina Lidingölopp. Och nu ska ni få träffa bordtennisspelaren Allan Nilsson. Handikappad, det har jag varit i cirka 17 år. Bordtennis har jag spelat på den här stolen i 6. Att vi handikappade håller på att idrotta, det är väldigt viktigt. Det är speciellt 2 saker då. Man beräknar idag att minst 15 000 människor i olika åldrar i en eller annan form bedriver idrott inom ramen för de handikappades organisationer. Det är en betydande siffra i och för sig. Men ställd mot bakgrunden av att vårt land har 500 000 människor som är rörelsehämmade, hörsel- eller synskadade, så återstår ett stort rekryteringsarbete. Vår handikappidrott tillhör ändå världens bäst utvecklade. En andra plats bland nationerna i världsspelen i Frankrike i sommar är ett bevis för detta. I Vejby strand på stiftelsen Sommarsol har idrotten en given plats. Och boccia är det populära spelet. I Birka bowlinghall i Stockholm var det SM-kamp i maj månads mitt. En sakkunnig publik fick vara med om en spänning som sällan förekommit under mästerskapens 40-åriga historia. Till den bidrog en stark representation från Stockholmsområdet, som fortfarande är bowlingens starkaste näste i riket. Men där fanns också skickliga klotrullare med segeraspirationer från Götet och från Karlstad. Det spel som presterades var i allmänhet av högsta klass. Många ville framhålla kvaliteten som i genomsnitt den främsta någonsin. Ända in till de sista rutorna var det ovisst vem som skulle bli årets mästare. Bland favoriterna just före finishen var den stora publikidolen Sten Buddy Lundmark med nummer 1, tävlande för Dagens Nyheter. Han hade vunnit kvalet med en notering över ovanliga 1700 poäng. Långt inne i finalpasset hade han ännu chansen, men försvann till slut från toppen och slutade 4. AIKs Bo Holmberg blev 2. Hans klubbkamrat Kenneth Blomberg blev 3. Bägge dessa tillhörde de förhandsgivna favoriterna. I slutskedet fick det ge sig för Benny Holmberg.
en 27-årig datakonsult från den nybildade Division 2-klubben Pari i Stockholm. Han kom på upploppet, om jag så får säga. När nerverna spändes för hårt hos hans motståndare spelade Benny som vanligt. Låter inte det enkelt? Men så var det i alla fall. Det menade han själv, denne skruvbegåvning, spelbohem och svensk mästare. Och nu, mina vänner, ska det handla om VM i ishockey. Första mötet mot ryssen blev turneringens bästa match. Ryssarna tog ledningen med 1-0, 3 kronor kvitterade till 1-1 och nu är föreställningen 100% dramatik när Arne Karlsson ger Sverige ledningen. Det målet, som alltså gav 2-1, tände förhoppningarna. Men ännu var matchen bara i början av andra perioden. Ryssarna har slagit oss ur underläge tidigare. Ja, apropå det så har 3 kronor inte sedan 1963 vunnit i en VM-match över Sovjet. Men här låg nu chansen snyggt serverad. 3 kronor sprutade plötsligt färg och fantasi. Den ryska kedjan satsade frenetiskt, men försöken strandade på ett kompakt svenskt försvar där Honken i mästarform parerade allt. Så blir det 3-1. Lars-Göran Nilsson, tack ska du ha. Nu gällde det om Honken kunde hålla tätt i ytterligare 20 minuter. Om lagets nerver i övrigt skulle hålla för den slutspurt som var att vänta från ryssarnas sida. Ett ryskt ishockeylandslag ger sig aldrig. Den erfarenheten har vi och får vi nu plötsligt en ny påminnelse om. Charlamov sätter dit 3-2 och det har gått bara halvannan minut av slutperioden. Knappt hade vi torkat bort kallsvetten förrän detta ljuvliga händer. Tord Lundström gör mål. Han gör mål och vi leder på nytt. Och vi leder med marginal. Och 3 kronor leder med all rätt. Laget spelar denna minnesvärda kväll en ishockey av toppklass och vinner smått historiskt över ryssarna. 4-2. Och tack för det. Det blev silver till slut. Fältjägarna i Östersund har huvudansvaret för årets VM i skidskytte som samlat deltagare från 14 nationer. Sovjets titelförsvarare Alexander Tichonov startar på 20 kilometer. De svenska förhoppningarna knöt sig till jämtlänningen Olle Petrusson. Sverige har i skidskyttets 12-åriga historia vunnit det första VM:et 1958 och en OS-seger 1960. Idag är Olle Hederén och Sixten Järnberg knutna till sportens internationella ledning. Alexander Tichonov vann det VM som i fjol gick i Zakopane i Polen. Hans styrka är i lika hög grad skidlöpningen som skjutförmågan. Jämnhet och hög klass präglar alltid hans framträdanden. Olle Petrussons främsta egenskap är hans säkra handlag med geväret. I den här tävlingen tillhörde han de bättre skyttarna, men förlorade i den rena skidåkningen. Han blev som 13:e man bäste svensk. I en skidskyttetävling som den här ingår 4 skjutmoment. 2 i liggande och 2 i stående ställning. Vid vardera tillfället 5 skott. Skjuttiden är obegränsad. Strafftillägg ges efter särskilda bestämmelser. Tichonov tilldrog sig under tävlingens gång totalt 2 straffminuter och det gällde också för hans närmaste konkurrenter om medaljerna. Bland dem var den unge Thor Svensberget från Norge, kanske Nordens mest lovande talang på det här området. Svensberget spurtar in på silverplats. Bronsmedaljör blev ryssen Viktor Mamatov, världsmästare 1967. Men guldet då? Ja, det gick ånyo till landsmannen Alexander Tichonov. Han var den snabbaste i spåret och han vann sin andra titel med en marginal på nästan en hel. Det första orienterings-VM:et utanför Norden gick i Thüringen i Östtyskland och skulle ha blivit ett ganska stort svenskt bakslag om inte våra damer velat annorlunda. Med bakslag menas då att vi skulle ha blivit utan en endaste seger. Ja, som ni hör har vi oerhörda pretensioner på vårt skogsfolk. Tack vare Birgitta Larssons fina insats tog vi här ledningen i damernas stafett. Och Birgitta överlät ansvaret till Eivor Sten Olsson, en mycket rutinerad huldra från Kungälv. Under tiden väntar Ulla Lindqvist på sin tur.
Hon behöver inte vänta länge. Ty Eivor har gått spikrakt mellan kontrollerna i de vilda Tyringenskogarna och god fart hade hon dessutom. Den svenska ledningen var betryggande och alla tänkte, med Ulla på sista kan det inte gå galet. Vad Ulla tänkte själv när hon sprang iväg är inte svårt att räkna ut. Det här måste jag vinna, det här måste jag vinna, bara därför att ett VM i stafett är det enda som jag hittills inte har bland mina troféer. Längst bort i skogen höll någonting på att hända. Plötsligt stämde inte en kodsiffra. Minuterna gick, så kom hennes finska konkurrent och stämplade vid kontrollen. Då förstod Ulla att hon hamnat rätt ändå. Hon fortsatte tävlingen, nu i ett ilsknare tempo. Och här börjar upploppet. Konkurrenterna är på nytt distanserade och VM-tecknet i stafett är bärgat. Och här är en applåd på sin plats. Detta är världens okrönta skogsdrottning som vunnit allt som står att vinna inom sin sport. Från distriktsmästerskap i Sörmland till världsmästerskap individuellt och nu i stafett. Bravo Ulla och Eivor och Birgitta. Välkommen så till Europacupfinalen i friidrott i sällskap med tyskar från öst och väst, fransmän, italienare, polacker, ryssar och svenskar. En heder för vår friidrott var det att få stå som värdar för denna stortävling, den tredje finalen i ordningen. Landslagskaptenen Bo Forsander tände sina trupper till en överraskande fin insats genom att ge Europaliten fullt upp att göra på korta häcken. Där blir han bland tre på linje i finishen, andre man i en beundransvärd comeback bland de stora. Kenneth Lundmark har en märklig förmåga att vinna landskamper och den egenskapen tog han åter fram när ribban lades på 2:15 var det bara jätten från Skellefteå som hängde med. Bland de besegrade, ryssen Gavrilov, ett av de stora världsnamnen. Kjell Isaksson skakade världsrekordhållaren Nordvig från början till slut. Här är ett underbart hopp över 5:10. 5:25, det tar Kjell i första hoppet, Nordvig i det andra. Östtysken låg nu tvåa i tävlingen, men här återställer han ordningen. Höjden är 5:30. Den orkade inte Kjell med. Stavhoppet slutade med ett östtyskt världsrekordförsök. Nordvik begärde 5:48, men det blev för mycket den här gången. I en klass för sig själv stod Ricky Brusch i popularitet och i diskus. I första kastet nådde han 64:88. Hans samtliga kast var längre än något av medtävlarnas. Europacupen vanns av Östtyskland. Det jumbotippade Sverige slog Italien. Och den matchen illustreras här av Gärderud, som i spurten slår sin italienare på 5000 meter. Minns ni hur vi började? I 10-mila-tävlingen löper Hakarpspojkarnas Stefan Gren för andra året i följd in som den suveräne slutmannen i sitt lag. En småländsk skogskung gratuleras av en jämtländsk hertig.